jo. Vi ska vara bastu, om och upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara vara bastu, hängde på så säg ting bara yr. Oh, oh, bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Helppo vanno mei rongunu. Tick, tick, takulen gorkadu. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värmajärn. Oh, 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 oh. Sveitin lakkar, ja, ja. Oh,